Ja, nu är vi här vid Clas Ohlson i Triangeln. Fokus. Tack. Ja, vi som fler sådana här Synergy Blue-hissar. Tusen tack. Kolla, den här är också fina. Här är en liten överraskning för... Nu åker vi alla längst ner i Triangeln där det inte finns någonting. Ja, det finns det. Oh, vilket ljud. Första källare. Här får vi verkligen inte gå ut. Nu åker vi upp till våning 2. Gå inte ut. Det kan vara larmat där, faktiskt, om det ser ut så här. Okej. Gå inte ut. Det kan vara larmat. Gå inte ut. Vi åkte alla längst ner i triangeln. Det är något fel på den här hissen som gör att det blir så här. Tycker jag inte det är bra att hissen har sån här funktion. Men... Du stinker lite. Ja, det är så. Det är en väldigt ny, modern lukt kanske. Ja. Ja. Vet du vad det där är? Det där skåpet där, det är maskinskåpet. Ja. Till motorn. Mm. Den våningen får man inte åka ner till. Man får bara åka ner till -2. Ja. Andra källaren, det är fel. Första källaren är där. Så säg första källaren och sen andra källaren där Clas Ohlson är. Så är det ju inte. Nej. Fast det står ju plan -2, Clas Ohlson. Kolla för snygg Synergy Blue. Ja, jag tycker man är väldigt härligt ljud för motorn. Gissar någon det? Ja, då går vi. Snygga. Kolla in vad fint. There it goes and that's it.